Jag ska ställa upp en integral där följande område kan beräknas. Och det är den volym som alstras då det område som begränsas av kurvan Y är lika med X i kvadrat plus 1. Och linjen Y är lika med 5 får rotera kring Y är lika med 5. Och hur ser den här ut? För det är egentligen det som är viktigt här till att börja med. Jag tar och ritar upp ett koordinatsystem. Sådär. Så. Och x kvadrat plus 1, det är ju en x-röd kurva som ser ut så här, som är förskjuten ett steg uppåt. Så jag kan ta och rita den. Då får jag någonting sånt här i utseendet. Jag, får se. jag ska bara byta färg här. Så här någonting ser den ut. Så. Och så sen den här linjen y lika med 5. Den ser ut någonting sånt här. Jag byter färg för den också. Och så sen, nu är det inte säker att det här blir helt skalenligt men jag hoppas ni förstår ungefär. Här har jag då y lika med 5. Och här har jag y lika med x i kvadrat plus 1. Så det jag kommer att få här då det är ju en, en volym som kommer att... Eh, vi ska ta en annan färg här. Sådär. Sådär. Det vi kommer att få här, det är ju då... Det här området här kommer att rotera kring den här axeln. Så det får alltså se ut som en... Vad ska vi säga? Som någon halv klot men inte riktigt, den är ju inte, det är inte klotformat här. Men det som är intressant här det är ju egentligen att den här kurvan, då, y är lika med x i kvadrat plus 1 Om jag skulle förskjuta den fem steg neråt då skulle ju den här linjen hamna på den här linjen som är detsamma som x-axeln. Och Då skulle jag kunna rotera den kurvan kring X-axeln och jag skulle få ut samma volym här. Så Det som är intressant att veta här, det är den där. Och Sen skapar jag en ny kurva som då jag ritar som min guldfärgade kurva. Nu är det många kurvor här som, som ritas. Sådär. Men det är den här kurvan. Den här kurvan och den här kurvan är då y är lika med x i kvadrat plus ett minus 5 så den är minus 4. Det är den här kurvan som jag kommer att räkna på sen. Jag skjuter ner den fem steg hitåt. Men jag börjar med att räkna ut de här två skärningspunkterna som egentligen är samma som de här. Så vi tar och tittar på dem x i kvadrat plus 1 ska vara lika med 5. Det betyder att x i kvadrat är lika med 4. Och x då är lika med plus minus 2. Så här har jag minus 2. Så där är minus 2. Och där har jag 2. Och där har jag 2. Så den här volymen då som jag ska beräkna den är då samma som integralen från minus 2 till 2 av Pi och så sen är den då Y eh, förlåt, det blir eh, Y i kvadrat DX sådär. Så volymen från minus 2 till 2 Pi då ska vi ta den där i kvadrat så det blir X i kvadrat minus 4 det där allt i kvadrat DX. Så här har vi där har vi svaret.